Det är fullt snack om EU-valet nu och hur man ska rösta, om man ska rösta ditten och datten. Det finns en viktig sak som jag tycker att man glömmer bort och det är Chat Control 2.0. Om du inte vet vad det är så är det ett förslag om att AI, full övervakning över alla meddelanden, all privat kommunikation, även krypterad sådan med AI. Det ligger som ett förslag från fantastiska Ylva Johansson. De är inte riktigt överens om om man ska göra detta eller de har delade åsikter om det här. Och därför ligger det lite på paus och har således glömts bort lite grann. Men det här är jätteviktigt. Alltså vi snackar privatliv out the door. Det blir noll och ingen som helst privat kommunikation någonsin. Mänskliga rättigheter, någon. Så det här glöms bort lite, men därför är jag här och petar på det och visar att kolla, hallå, någonting står här som vi behöver titta på. En stor död elefant i rummet. Det finns en superbra artikel på 5juli.se gällande detta. Och när jag letar efter uppdateringar om Chat Control 2 och för att se hur de kommer göra med detta så att ifall de kommer rösta igenom eller hur det nu kommer att bli, så hittade jag denna artikel och den heter EU-valet och internets framtid. Den är riktigt bra. Här är 4 frågor som borde vara aktuella i EU-valet. Chat Control 2, rätten till krypterad kommunikation, EUs nya hatförbud och ett nytt datalagringsdirektiv. Så vi börjar med Chat Control 2. Kort beskrivet här i artikeln EU-kommissionär Ylva Johanssons förslag om att låta AI granska innehållet i medborgarnas elektroniska meddelanden och konversationer. Så den står stilla, Chat Control 2. För dig som vill ha lite mer djupgående information om Chat Control 2 så har jag det i en tidigare video, kanske till och med 2, för jag tycker det här är så viktigt. Jag har pratat om det här förut. Jag ska se om jag kommer ihåg att länka den här nedan, men dessa artiklar kommer att vara länkade nedan under videon. Ministerrådet kan inte komma överens om någon gemensam kompromiss och Europaparlamentet har sagt nej till alla centrala delar i Chat Control 2. Det finns någonstans och vet någonstans alltså. Parlamentets beslut fattades i en unik enighet över partigrupperna med hänvisning till att Chat Control 2 strider mot vad de mänskliga rättigheterna har att säga om rätten till privatliv och privat korrespondens. På köpet hoppas parlamentet ha gjort sig av med en besvärlig fråga i EU-valrörelsen. Och därför är du och jag här. Vi glömmer inte bort sådana här viktiga saker, utan när de vill att man ska titta åt ett håll så tittar vi åt det hållet som de inte pekar, för det är där det händer viktiga saker. Socialdemokraterna tycks i huvudsak vara för Chat Control 2. Väldigt förvånande. Sen har vi nästa, Going Dark. På initiativ av det tidigare svenska ordförandeskapet har EU-kommissionen satt upp en ljusskygg high-level group för att försöka bereda sig tillgång till totalstreckskrypterad end-to-end-krypterad kommunikation. Från början var det en high-level expert group, men ordet expert togs bort då expertgrupper enligt reglerna har större krav på öppenhet och transparens. Det här går emot allt sånt då. Det finns redan verktyg som hemlig dataavläsning för att övervaka personer som misstänks för brott. Men Chat Control 2.0 handlar alltså om att du behöver inte vara misstänkt för ett jäkla skit. Utan de ska ha en bakdörr in i all kommunikation, all digital kommunikation. Spindel. Borta, så. Och anledningen till detta säger de är för att skydda barn. Vilket är fullkomligt bullshit. För låt mig påminna om att i Sverige så är det inte olagligt att bestämma träff med ett barn i sexuellt syfte. Det här är vad Dumpen visar hela tiden. Vuxna män sitter alltså, inte bara män, men till stor del vuxna män sitter och chattar med
barn och sen bestämmer ett möte med dem. Och polisen kan inte göra någonting för att det inte är olagligt i Sverige. Så vill man skydda barn kanske man ska börja där. Kanske börja med det uppenbara. Sen samtidigt så när de har AI som verktyg och de ska ha tillgång till all privat kommunikation. Vad innebär detta? Jo, det innebär att om du skickar bilder på dina barn till deras mormor och morfar och allt sånt här. Då är det ju en AI som ser dem och tar dem och allt sånt här. Så hur skyddar det här barn? Det blir liksom en masslagring av bilder på barn. Du kan inte skicka privat någonting. Ja, i alla fall. Så vidare till Going Dark. Det står här att Going Dark-projektet och vad det kommer att landa är oklart, men det är uppenbart att Europaparlamentet har en viktig kontrolluppgift så att projektet inte går bortom vad som kan accepteras i en demokratisk rättsstat och inom ramen för de mänskliga rättigheterna, givetvis. Europaparlamentet är rent av den enda institution som kan bedriva sådan tillsyn, så det gäller att välja ledamöter som förstår och intresserar sig för frågan. Nästa väldigt intressanta punkt är EUs nya hatförbud. Under mandatperioden kommer EU att utöka katalogen över EU-brott med hat och hot. Andra exempel på EU-brott är terrorism och vapensmuggling, så det är alltså right up there med väldigt grova brott. För att göra detta måste EUs institutioner komma fram till en definition av brottet och ett minimistraff. I en resolution som nyligen antogs ger Europaparlamentet kommissionen fria tyglar att definiera nästan vad som helst som hat. Så det här kan bli riktigt, riktigt knasigt. Så står det hur man har röstat för den här resolutionen. Och det kan du se i den här länken, för det är också väldigt intressant. Det var många som röstade för. M, KD, L, C, S, MP och V röstade för. Lagstiftningsprocessen kommer att äga rum under den kommande mandatperioden. Sen har vi datalagring. 2014 upphävde EU-domstolen EU-datalagringsdirektiv för att det strider mot de mänskliga rättigheterna och vad dessa har att säga om rätten till privatliv och privat korrespondens. Datalagring innebär lagring av metadata om allas telefonsamtal, sms, e-postmeddelanden, uppkopplingar och mobilpositioner. Det var i samband med detta beslut som EU-domstolen etablerade principen övervaka de som misstänks för brott, inte alla andra hela tiden, vilket borde vara en självklarhet. Många medlemsstater, däribland Sverige, har med olika krumbukter och trots EU-domstolens protester fortsatt sin datalagring ändå. Nyligen föreslog en svensk utredning att den ska utökas. Och så är det en länk till ett remissyttrande. Både EU-kommissionen och ministerrådet är inne på att det behövs ett nytt datalagringsdirektiv som rundar domstolens principbeslut. Även detta är en process som kommer att hanteras under den kommande mandatperioden. Glöm inte att fråga dina EU-kandidater vad de tycker i frågorna ovan. Efter det hittade jag en annan jätteintressant artikel, superbra, från 6 maj. Kräv svar om Chat Control 2 innan EU-valet. EU-valrörelsen är det naturliga tillfället för de politiska partierna att berätta hur de tänker förhålla sig till EU-kommissionens förslag om att låta AI granska innehållet i medborgarnas privata elektroniska meddelanden. Men det är tyst. Frågan har kört fast i ministerrådet och Europaparlamentet. Så senast våren 2026 måste ett nytt beslut fattas, det vill säga under nästa mandatperiod. Artikeln fortsätter med hur olika partier, även små partier som till exempel Folklistan, Piratpartiet, Medborgerlig Samling och partiet MOD, tydligt sagt nej till Chat Control 2. Som synes finns det en skillnad mellan hur de etablerade partierna ställer sig på hemmaplan respektive i Bryssel. Vill man rösta mot Chat Control 2 bör man därför rösta på partier som tydligt säger nej, både i riksdag, regering och i Europaparlamentet. Notera också att
det faktum att ett parti har röstat för Europaparlamentets uppgörelse, alltså nej till Chat Control 2, är inte någon garanti för hur de kommer att hantera frågan när den kommer till förnyad behandling efter valet. Och som synes ovan talar vissa med kluven tunga. Därför är det dags att kräva besked innan valet. Och så finns det länkar till där man kan läsa mer. Där är alltså 5juli.se. De har också ett X-konto som är jättebra och löpande uppdaterar om detta. 5 juli. Så det här är definitivt någonting som har fallit lite i glömska och är extremt viktigt. Jag har sett lite video där man pratar om framtiden för sociala medier, och sociala medier vill ju ha mer kontroll över saker och mer övervakning och allting, och alla kommer ju tvingas, alla internetleverantörer kommer ju tvingas till detta, så att någon som driver den här frågan som jag älskar och är jättebra är Bahnhof. För de slåss riktigt mycket emot det här och pratat om det här i åratal. Men de kommer alltså inte att ha något val. Om det här går igenom spelar det ingen roll ifall du är en frihetsleverantör av något slag för internet och teknik och allting. Det kommer inte att spela någon roll. De kommer att tvingas, annars så tvingas de stänga ner. Så det här är på hög nivå, alltså människor. Viktigt att se hur stort det här är. Och vad den här Ylva Johansson, det är ju alltså inte Ylva Johanssons egna fråga, hon är bara en frontperson för det här. Det här pushas ju på givetvis från flera håll. Men hon står alltså bakom detta och är talesperson för den här övervakningsskiten. Ja, det var allt jag hade idag medan jag sitter här och brinner i solen. Jag älskar att sitta och brinna i solen. Jag är ute i Smålands skogar och älskar mitt liv. Umgås med familjen. Lyssnar på fåglar. Prasslande löv. Alltså det är helt magiskt. Det är så magiskt. Jag är så tacksam över att ha fått växa upp i naturen och inte i en betongdjungel. Jag kan bara tacka mina föräldrar i en evighet för att jag fått växa upp så här. Okej, nu ska jag ta helg, käka pizza utomhus, grilla marshmallows, äta glass, jaga barnen ute i den stora mysiga trädgården. Jag hoppas att ni har exakt lika mysigt och har en helt fantastisk helg. Glöm inte gilla, prenumerera, speciellt sprida detta för att så vi har inte särskilt lång tid på oss eller särskilt många chanser. Så prata om detta. Prata om detta. Ha en helt fantastisk helg. Hej då!